Detta är mitt rum. Här ser ni lite av min leksakssamling. Och vi går ner. Där är också lite leksaker där. Lite brädspel. Lite tidningar och olika saker. Mest Kalle Anka överst hyllan. Går ner. Står lite X-Men, Hulken. Mest av tidningarna är Buffy, The Vampire Slayer. Går ner igen. Marvel. Och jag har en Jericho-figur. Iron Man. Och Watchmen. DC, bland annat. Hylla massa blandade serietidningar. Buffy och bland annat. Amazing Spider-Man. Stora pocketböckerna. Och Essential Spider-Man. Och vi har... Vad har vi där? Absolute Kingdom Come. 2 sätt att kabla och samlade verk. Vi har Hall of Fame. Bara Don Russ. För ja, jag är Don Russ-fan. Och massa blandade grejer där. Zoomar vi ut. Och går upp. Och här har vi min lilla DC-samling. Där har vi Batgirl, Catwoman, Batman, Robin och Poison Ivy, Lex Luthor. Det ser så lite dåligt ut, men Stålmannen, 3 stycken från Justice League. Det är Brainiac, Aquaman och Booster Gold. Gröver. Jag älskar skräckfilmer. Och här har vi Saw actionfigur. Rätt grymt. Följer med en billig docka på cykel i dess figurerna. Sen har vi har Star Wars svärd. Rätt grymt. Fick jag min kompis. Och här uppe har vi Spectacular Spider-Man-figur från den nya Spectacular Spider-Man-serien. Vi har Spider-Man och Spider-Man röd direkt igen. Vi har en med symbioten. Vi har Venom. Vi har Doc Ock. Och vi har Sandman. Och så går vi ner. Vi går ner, vi går över och vi har Jean Grey. Från en serie som jag inte vet vad är för något. Men tycker man går in så jag köpte den. Och här nere har vi, vem har vi där? Sabretooth. Hans mun går att öppna. Syns inte så bra, men det ska gå att öppna. Och så har vi Steel Plow från Episode 3 med lysdioder i. Går upp igen. Vi har Avalanche. Och sen så har vi Sabretooth igen. Zoomar vi. Där har vi Sabretooth. Vi har Bobby, Iceman, Rogue och Puffmannen, Nightcrawler. Och så tar vi nästa vägg. Ja. Det här är Green Goblin från Spider-Man 1. Avtagbar mask. Rätt fräckt. Pappersvikt med Cyborg. Och så rätt grym. Man kan köpa fler så kan man sätta ihop dem i en rad. Gå upp. Vi har figur från Span. Code Red står där, jag vet inte vad det är för någon figur. Gå upp. Och vi har en riktigt snygg filmversion av Spider-Man 3. Venom. Och så går vi ner igen. Och här har vi zoomar ut lite. Vi har Spawn från den linjen som kommer ut från serietidningar. Så går vi in här. Vi har en Batman-mobil. Liten leksak där. Vi har Emma Frost, Spider-Woman, Spawn. 2 små Turtles grejer med tog med. Darkseid. Går ner. Vi har The Riddler. Batman, Robin, Batman, Robin. Går ner igen. Har vi lite leksaksbilar. Plåt, rätt så rolig. Har en sån Jokern och Batman McDonalds leksak. Och så rätt fräckt. Små, har ett helt set. Med både Scooby-Doo som står på tvn och så bakom har vi
par Batman-figurer från, sån tuggummi automatgrej. Och så går vi till sidan och här har vi Catwoman. Reflekterar rätt bra, men ja, ni ser kanske inte henne så bra, men där. Catwoman, rätt så dålig figur egentligen. Och så har vi Reds ny figur öppnad. Catwoman. Redig stilig. Vi har välter han stället. Vi har Catwoman i tennfigur. Vi har Emma Frost i tennfigur. Och vi har Pumpkinhead från filmen Pumpkinhead. Rätt så grön figur. Oj, så det går vi upp igen. Vi har en sån liten leksaksbil där med Spider-Man och kortlek Spider-Man. Och där har vi henne i förpackning. Sen om henne har vi Spider-Man, Peter Parker, halva huvudet Spider-Man och halva huvudet Peter Parker. Vi har Power-serien här. Spider-Man, han kan snurra runt. Vi har Doc Ock. Och vi har kom på hans namn nu, men Peter Parkers chef. J. Jameson heter han, ja. Vi går upp ett steg och vi ser Spider-Man igen. Med vanligt huvud, kan förvandlas så han har sitt Spider-Man-huvud. Vi har The Bride of Venom. Vi har två, jag tror det är någon sån kinesisk kopéaktigt. Fast jag gillar dem, Scarlet Spider-Man och jag vet inte vad namns första. Och så har vi lite där. Just det, glömde vi har alla DVD-filmer här bakom. Alla DVD-filmer bakom dem. Jag bara swoopar nu, ser lite samlingen. Och så har vi min lilla anime-samling där. Det har inte ut lite men ser lite. Lite till. En bit till. Och längst ner har vi Spider-Man-bil. Och så går vi över här. Här nere har vi som ut Clintan-samlingen som kommer ut här i Sverige. Har allihopa. Och så har vi Scooby-Doo, Shaggy. Och bakom dem har vi har vi lite fler filmer. Min serietidnings hylla så att säga, som blivit filmer. Blandad kompott, och där börjar skräcken. Och så utanför har vi Star Trek. Komplett serie av The Next Generation. Jag har alla avsnitten. Gå över. Har vi vännerna i boxarna. Har alla vänner i avsnitten. 2 boxar av Angel-säsonger. Och så går vi vidare. Fortsätter där. Så har vi skräcken. Tar vid. Börjar skräcken. Skräckserierna. Går vi upp. Skräck. Blandade grejer. Blandat skit. Går upp. Lite Disney-grejer. Buffy. Komplett säsong. Alla avsnitten. Lite actionfilmer. Blandade filmer. Går upp steg till. Har vi Batman-figurer. Sådana små igen. Väldigt stiliga. Figurer. Kommer in lite Kalle Anka sånt igen. Och fler filmer. Och här har vi filmer. Kalle Anka och Joakim och Phil från Buffy. Ja. Jag kan inte med. Här i översta hyllan har vi Angel som puppet. Har en figur här från Sander från Buffy. Lite coola grejer. Scooby-Doo-huset där. Lite fler Buffy-figurer går där. Och upp och ner. Ja just det. Billy! Ser vi här. Ännu fler Buffy-figurer. Och ännu fler Buffy-figurer. Ja, Scooby-figur. 10 set. Alla Scooby-medlemmar plus gängspöken. Och fler Buffy-figurer. Det är allt för mig. Hej!